se vilken ska packa in först då. Vad hände precis då? Ja, Elin skrev in fel adress och nu får vi... Och råkade åka fel, men nu är vi på banan igen. Ett hus klart. Nästa, vi kommer. Last två. Wow, vad man får se när man är ute och lämnar mat. Eller vad säger du? Det är så fint i Eskilstuna. Nu har vi jobbat i ungefär en timme och 10 minuter. Och det är dags för fikapaus. Dagens arbetsplats är avklarat. Vad har du att säga? Har du någon kommentar? Ja, det var kul. Det var kul? Ja. Kul var det. Det var det. Att kunna bidra. Ja, absolut. Det var kul. Kul.